den var i stort sett klar i och med att Newton publicerade sin bok Principia, naturvetenskapens matematiska principer, och det gjorde han 1687. Och ja, sen förfinades teorin förstås, särskilt i och med att man utvecklade integral och derivanta kalkyl som inte riktigt var utvecklat på Newtons tid. Newton bidrog själv till att utveckla det där. Men i stort sett så var hans teori oförändrad i 200 år fram till början av 1900-talet. Då det visade sig att den inte riktigt dög i några avseenden. Dels var det så att det visade sig att Newton hade gjort implicita antaganden, outtalade antaganden om rummet och tiden, som nu visade sig vara faktiskt felaktiga. Och sen så visade sig det också att på riktigt små skalor, alltså när man studerar enskilda atomer eller väldigt små energinivåer, så visade det sig att Newtons teori inte höll, utan det var då kvantfysiken istället som visade sig beskriva det. Men vad beträffar de här antagandena av rummet och tiden som Newton hade gjort, så visade det sig att man behövde någonting annat, och det ledde så småningom fram till relativitetsteori, den speciella och den allmänna relativitetsteorin. Och vad vi ska prata om nu, det är den speciella relativitetsteorin. Jag antydde att Newton hade gjort otillåtna antaganden eller outtalade antaganden om rummet och tiden. Och vad var det som i slutet av 1800-talet gjorde att man började inse att det var något skumt i Newtons teori? Jo, det var en annan teori som hade utvecklats under 1800-talet, nämligen Maxwells teori för elektriska och magnetiska fält. Maxwells elektromagnetiska teori. Den teorin, den beskriver alla elektriska och alla magnetiska fenomen. Och ur den här teorin så stod det klart i slutet av 1800-talet att ljus är en form av elektromagnetisk vågrörelse. Alltså ljus består av elektriska och magnetiska fält som fluktuerar. Och de här fluktuerande elektriska och magnetiska fälten, den här vågrörelsen av elektromagnetiska fält, kan fortplanta sig i vakuum. Det där var liksom ett resultat som helt enkelt kom ut ur Maxwells teori. I mitten eller andra hälften av 1800-talet. Alltså, det stod klart att elektromagnetiska vågor här saknas en bokstav, elektromagnetiska vågor, till exempel ljus, kan fortplanta sig genom vakuum. Och gör det med en viss hastighet. Som man brukar beteckna med lilla c. Och värdet på den här hastigheten, den kom också ut ur Maxwells teori. Och ja, den är ungefär lika med 3,0 gånger 10 upphöjt till 8 meter per sekund. Egentligen är det 2,97 någonting. Men för alla praktiska ändamål så kan vi sätta det till 3,0 gånger 10 upphöjt till 8 meter per sekund.
Alltså, det här var så att säga ett resultat som kom ut ur Maxwells teori för elektromagnetiska fält. Och det var en stor framgång att han äntligen då kunde förklara vad ljus var för någonting. Man kunde fastställa att ljus är sån här elektromagnetisk teori. Men det är ju något konstigt med det här påståendet. Nämligen vad då? Om någon säger till er att ljus fortplantas genom vakuum i hastigheten om ljus 8 meter per sekund, så är det något skumt med detta. Nämligen vad då? Elias? Men det är ju så att det är vågor. Ja, en våg kan ju fortplanta sig med en viss hastighet. Så det i sig är inte så skumt. Vakuum är ingenting, så man kan undra sig, man kan fråga sig vad är det vågor i för någonting? Liksom, vad är det som vågar, så att säga. Men det är något som är ännu skummare, som i och för sig har att göra med det du säger. Ja, vad har vi sagt om begreppet hastighet i allmänhet? Ja, hastighet är ett relativt begrepp, det vill säga det är bara relativa hastigheter som är meningsfulla. Om jag anger en hastighet, då underförstår jag att det är en hastighet i förhållande till någonting annat. Så hastighet är ett relativt begrepp, har vi kunnat konstatera. Men om man bara säger så här, så säger man ju inte i förhållande till vad det här ljuset tänks propagera. Och i vakuum, och då det du var inne på också, i vakuum finns ju ingenting att jämföra med heller. Det är ju vakuum. Så vad betyder det att hastigheten är detta? I förhållande till vad då? Nu var det så att på den här tiden, i slutet, ja, under 1800-talet och särskilt i slutet av 1800-talet, så hade man en slags föreställning om någonting som man kallade för en eter. Är det någon som vet vad etern var för någonting? Henrik? Ja, det var det man trodde fanns i rymden, någon som gick av någonting. Ja, det var ganska luddigt tycker jag. Ja, man trodde att etern fyllde ut hela universum, även platsen med perfekt vakuum. Och man trodde att etern var på något sätt själva grundsubstansen för rymden, för rummet. Så även när det var perfekt vakuum så fanns den här etern, bara för att det fanns rum där liksom. Och när man väl tänkte sig den här etern, då var det ju väldigt naturligt att tolka den här hastigheten som kom ut ur Maxwells teori som en hastighet i förhållande till etern. Det var naturligt att tänka sig att etern kanske faktiskt är ett medium för ljus, på samma sätt som att luften här i rummet är ett medium för ljud. Eller hur? Det är luften i rummet som transporterar ljudet. Och då kunde man tänka sig att ja, det kanske är etern som transporterar det här ljuset med den här farten. Och den här farten är i förhållande till själva etern. Det gjordes ett antal försök att på något sätt detektera den här etern eller fastställa dess existens på något vis. Och det mest berömda försöket att göra det, det utfördes av två herrar, Michelson och Morley, 1887. Och de tänkte så här att vi vet att jorden roterar omkring solen med en ganska hög fart. Här är solen och här är jorden. Och jorden rör sig på en nästan cirkulär bana. Visat lite perspektiv här inne i tavlan. Runt solen. Med en fart i förhållande till solen som är ungefär 30 000 meter per sekund. Och om det nu finns en sån här eter
Då är det ju ganska orimligt att tänka sig att den etern följer med jorden hela tiden. Det är rimligare att tänka sig att jorden faktiskt rör sig genom den här etern. Med en fart som är den här storleksordningen ungefär. Åtminstone sådär stor. Till exempel om etern skulle stå still i förhållande till solen så skulle ju jorden ha den där farten i förhållande till etern hela tiden. Nu finns ju skäl att tro att jag menar, solen rör sig också i vår galax, så att det är rimligare att tro att solen också rör sig i förhållande till etern på något sätt, och då skulle jordens fart i förhållande till etern bli ännu större. Och då tänkte Michelson och Morley så här att okej, vi måste kunna detektera jordens hastighet i förhållande till etern. Och det borde vi kunna göra så här. Nämligen, vi föreställer oss att vi har jorden här. Och så har vi etern här. Etern markerar jag med lite lila fläckar. Och jorden rör sig alltså genom den här etern med en fart som är i den här storleksordningen åtminstone. I så fall, tänkte Michelson och Morley, säg att vi sänder iväg en ljuspuls vid jordytan. Säg i den här riktningen. I så fall så rör sig den ljuspulsen med hastigheten C i förhållande till etern. Om det nu är så att det är etern som agerar medium för ljus och att den här hastigheten är i förhållande till etern. Då rör sig ljuspulsen med den där farten i förhållande till etern. Men om jorden rör sig med hastigheten V genom etern, vad blir då ljuspulsens hastighet i förhållande till jorden? Precis. Eller hur? Om ljuspulsen rör sig med hastigheten C i förhållande till etern, alltså i förhållande till de blåa lila fläckarna, och om jorden rör sig så att säga efter ljuspulsen i samma håll med hastigheten V, med farten V, då borde ljuspulsens fart i förhållande till jorden bli mindre än C, nämligen C minus V. Å andra sidan, om man istället mäter hastigheten hos en ljuspuls som rör sig åt det där hållet i förhållande till jordytan, så rör sig den då med hastigheten C i förhållande till etern, men jorden rör sig med hastigheten V åt andra hållet genom etern, så i förhållande till jorden så borde farten på den där ljuspulsen vara C plus V. Kort sagt, om det finns en eter och om jorden rör sig genom den etern, vilket då är rimligt, i så fall så borde ljusets fart vara olika i olika riktningar i förhållande till jorden. Det var deras idé. Och vad de gjorde 1887, det var att helt enkelt försöka mäta en sån variation i ljushastigheten beroende på riktning. Så de ställde upp en så kallad interferometer, som är ett optiskt instrument med vilket man kan mäta just skillnader i avstånd eller skillnader i hastigheter mellan olika riktningar väldigt, väldigt noggrant. De ställde upp sin interferometer och försökte fastställa om det fanns någon sån här skillnad i hastighet i olika riktningar. Skillnad i fart hos ljuset. Men ja, hur de än vände och vred på sin utrustning så kunde de inte se att det var någon skillnad i ljushastigheten i förhållande till jorden i någon riktning. De hade ju hoppats fastställa ett värde på V. De hade hoppats att de skulle kunna ta reda på okej, hur snabbt rör sig jorden genom etern. Men de fick inget värde på V alls. Det verkade liksom som att etern följde med jorden. Och det diskuterades mycket hur man skulle kunna förklara det här experimentresultatet som de såg som ett stort misslyckande. Ett förslag var att jo, men kanske är det så att liksom etern i universum
att okej, okay, jorden rör sig i förhållande till etern långt ut i universum, men i närheten av jorden så dras liksom etern med av jorden. Så att i närheten av jorden så följer etern med jorden. Ungefär som när ni simmar, så vattnet nära er hud, jättenära er hud, dras ju med av er. Så de tänkte sig att jorden drar med etern. Och i så fall så skulle man ju inte få något resultat. Fast å andra sidan, då kunde man visa att om det var så att jorden drog med sig etern i närheten av sig själv, i så fall så kunde man visa att om man tittade på stjärnor långt ut i rymden så skulle de, hur ska jag säga, ljuset från dem skulle synas komma från en lite annan riktning beroende på åt vilket håll jorden rörde sig kring solen. Det vill säga att man borde se en deformation i stjärnhimlen beroende på var jorden var i sin bana till solen. Och en sån deformation kunde man inte upptäcka alls. Ja, och det lades fram en massa andra förslag för hur man skulle kunna förklara Michelson-Morleys experiment. Där de då inte lyckades finna något belägg för någon eter överhuvudtaget. Einstein i början av 1900-talet då, han tyckte inte om idén med eter. Av flera skäl. För det första, och det var kanske det viktigaste skälet. För det första så insåg Einstein att en eter strider emot relativitetsprincipen. Vi har nämnt relativitetsprincipen. Kommer ni ihåg vad relativitetsprincipen sa? Magnus. Att alla inertiala system är lika bra. Precis. Alla inertiala system är likvärdiga. Eller annorlunda uttryckt, fysikens lagar är exakt de samma i alla inertiala system. Fysikens lagar blir inte annorlunda för att vi byter inertiala system. Och en annan formulering av relativitetsprincipen är faktiskt att säga just att hastighet är ett relativt begrepp. Nu, om det finns en eter, då strider ju det mot relativitetsprincipen. Varför det? På vilket sätt strider liksom idén med en eter mot relativitetsprincipen? Ja, om det finns en eter, då är ju så att säga etersystemet, alltså det inertialsystem där etern är i vila, det blir ju ett föredraget. Och om det finns en eter, då blir ju inte hastighet ett relativt begrepp. Då blir hastighet ett absolut begrepp, för då kan man komma överens om att mäta hastighet i förhållande till etern. Och fysikens lagar blir olika i olika inertialsystem. För att ljushastigheten då skulle då bli olika i olika inertialsystem för att ljuset rör sig i förhållande till etern. Så att idén med en eter strider helt emot relativitetsprincipen. Sara? Men Higgsfältena som ska svepa in hela universum, blir inte det som en sorts eter även fast den kanske inte funkar som de har tänkt sig att etern fungerar? Ja, i modern fysik, i modern partikelfysik så inför man en massa olika fält. Bland annat det som man kallar för Higgsfält som man säger ska tillhandahålla massor på elementarpartiklarna i en viss process. Men det bryter inte mot, hur ska jag säga, Higgsfältet bryter inte mot relativitetsprincipen mer än, ja men Higgsfältet kan så att säga röra sig olika i olika delar av rymden. Och det är liksom inte mer universellt än något annat fält. Alltså, man skulle ju kunna säga så här, att det faktum att vi har en jord här som vi sitter på nu bryter mot relativitetsprincipen. För att vi kan ju komma överens om att mäta allting i förhållande till jorden.
Men att jorden är här just nu, att vi har den materiefördelning vi har, är ju på något sätt inte en särskilt fundamental sak. Precis samma sak med Higgsfältet, hur det rör sig lokalt, inte en fundamental sak. Men poängen var att den här eten, tänker man sig, skulle liksom vara bara egentligen själva rummet. Så att även där det är helt tomt så fanns det även den här eten. Nej, så modern, men jag förstår frågan, det är en bra fråga, men modern partikelfysik bryter inte mot relativitetsprincipen heller. Just det, Einstein tyckte inte om tanken på en eter. Och ett av skälen är att etern bryter mot relativitetsprincipen. Ett annat skäl var att det fanns liksom inget teoretiskt stöd för någon eter. Maxwells teori sa ingenting om någon eter. Det var liksom ett begrepp man lade till för att kunna förstå den här hastigheten. Men Maxwells teori, etern behövdes inte i Maxwells teori egentligen. Men för att göra det här begripligt. Dessutom om man inför en eter så måste man ju specificera vad är dess egenskaper, vad är dess liksom densitet, vad är dess massa, vad är dess kompressibilitet, fluiditet och så vidare. Det finns en massa egenskaper som ett sånt här eterfält skulle behöva ha. Och vid den här tiden så hade många fysiker då sina egna favoritmodeller för hur etern skulle fungera. Men det var ingen av dem som var som man kunde experimentellt verifiera. Så det fanns inget teoretiskt stöd för en eter och dessutom så fanns det då som vi såg inget experimentellt stöd för en eter heller. Michelson Morley hade misslyckats i sina försök att detektera etern. Och man kan också säga att om det fanns en eter så vore det ju väldigt konstigt om den inte skulle ge sig uttryck på andra sätt. Om dess enda uppgift så att säga skulle vara att göra det här påståendet begripligt, om den inte skulle synas några andra experiment. Så det fanns inget experimentellt stöd heller för en eter. Så Einstein bestämde sig helt enkelt för att avfärda etern helt och hållet. Och vid den här tiden så var han, vad jag förstår, ungefär den enda personen som tänkte att nej, men det finns nog ingen eter. Alla andra var inne på idén om en eter. Han var faktiskt inte ensam, som vi kanske kan återkomma till. Han var inte ensam om alltså alla resultaten i den speciella relativitetsteorin. Faktum är att många av dem som antog att det fanns en eter kunde härleda liknande resultat. Men inte på lika allmänna grunder. Och de kunde inte härleda alla resultat. Men det som var unikt för Einsteins sätt att tänka just för den här tiden var att han avfärdade etern helt och hållet. Men då kan man fråga sig, om Einstein säger att det inte finns någon eter, hur hanterar han då det här påståendet ur Maxwells teori? Jo, han säger, ja, låt oss ta det bokstavligt. Elektromagnetiska vågor fortplantar sig helt enkelt i den där farten. Och det där är en absolut hastighet. Alla observatörer i alla inertialsystem mäter upp den där farten för ljuset. För det är vad Maxwells teori verkar säga, att det där är en universal konstant. Den är inte i förhållande till någonting. Alla mäter upp samma värde på ljuset, oberoende av hur man själv rör sig. Det vill säga, Einstein postulerade två saker. Varav det jag sa nu var ett av dem, det andra. Men låt oss skriva ner båda. Einsteins postulat. För det första så bestämde han sig för att relativitetsprincipen är något som måste gälla. Alltså jag kanske ska säga vad postulat är. Alltså, ja, ett postulat är väl mig veterligt liktydigt med axiom. Det är alltså ett sorts antagande man gör som man inte är beredd att rucka på.
Ja, det är klart. Om det kommer, om man får experimentella indicier på att det här postulatet är fel, så måste man ju slänga bort det. Men så länge man inte får det, så tänker man sig att nu håller vi fast vid det här. Så det är ett antagande som man bestämmer sig för att det här bygger vi vidare på. Och det första postulatet som Einstein ställde upp, det var relativitetsprincipen. Den var han inte beredd att kompromissa med. Och relativitetsprincipen säger ju alltså, som vi redan konstaterat, att alla inertialsystem är likvärdiga. Det vill säga, fysikens lagar ser likadana ut i alla inertialsystem. Det var det första postulatet, och det var ju redan känt och accepterat egentligen, även om de som ville ha en eter började ifrågasätta det. Det andra postulatet, det var det jag nämnde nyss, nämligen att säga att ljuset rör sig med farten c, som har det där värdet, oberoende av allt. Oberoende av ljuskällans rörelse och oberoende av observatörens rörelse. Alla observatörer får erhålla samma värde på ljusets fart c när man mäter. Alltså, ljusets hastighet är c i vakuum. Enligt alla observatörer. Alltså enligt alla inertialsystem, så att säga. Enligt alla observatörer, och det är dessutom oberoende av ljuskällans rörelse. Eller hur? Man skulle ju kunna, som en annan lösning på hur man skulle tolka Maxwells påstående här, så skulle man kunna säga, jo, men den här farten är kanske en fart i förhållande till ljuskällan. På samma sätt som att om man skjuter med gevär, så den hastigheten hos kulan är ju en hastighet i förhållande till geväret. Liksom. På samma sätt skulle man kunna tänka sig att den här farten var en fart i förhållande till ficklampan eller kärnan eller vad det nu är som ger ifrån sig ljuset. Men den hypotesen kunde man snabbt avfärda experimentellt. Det var liksom lätt att göra det försöket och visa att nej, den här farten beror inte på hur ljuskällan rör sig. Så Einsteins andra postulat var just det, att ljusets hastighet är c i vakuum enligt alla observatörer oberoende av ljuskällans rörelse. Och det här var också precis det som verkade komma ut ur Maxwells teori, fast som ingen riktigt vågade tro på. För att det här postulatet är ju gravt ointuitivt. Lennart? Varför använder du farten och hastigheten? Det är bara för att jag är slarvig. Ja, eftersom jag inte har skrivit det här som en vektor, så borde jag ha fart där. Det har du rätt. Det är mer konsekvent. Ljusets fart är c. Det här påståendet är väldigt ointuitivt. För att det säger till exempel att låt mig här uppe kolla om vad det säger. Det säger till exempel att om vi har en ljuspuls. Här ritar jag en ljuspuls. Och
rör sig med hastigheten C. Och så föreställer ni er att ni befinner er ombord på ett rymdskepp. Det är ett modernt och bra rymdskepp som rör sig med hastigheten C genom 2. Eller med farten C genom 2. Ja, det här är ett rymdskepp. Och den rör sig med farten C genom 2. Säg i förhållande till jorden eller i förhållande till någonting. Då är det så att om ni sitter här på det här rymdskeppet på taket här, då intuitivt sett, hur snabbt borde ljusputsen röra sig i förhållande till er? Om ni tänker intuitivt. Ja. Om pulsen rör sig med hastigheten C i förhållande till jorden, säg, och om rymdskeppet rör sig med hastigheten C genom 2 i förhållande till jorden, då borde en observatör ombord på rymdskeppet tycka att ljuspulsen rör sig bort med halva ljushastigheten, det vill säga C minus C genom 2. Men vad Einsteins andra postulat säger är att så är det inte alls, utan den här observatören kommer att säga att ljuspulsen rör sig faktiskt på farten C. För att enligt det här postulatet ska ljuset vara från C i förhållande till alla observatörer i alla inertialsystem. Och det verkar ju helt galet. Alltså det känns som att det här är helt omöjligt, så kan det inte vara. Men vi ska se att det kan faktiskt vara så. Och det kommer så småningom bli begripligt varför det kan vara så. Men när man ser det först så känns det helt konstigt. Låt oss börja med att fråga oss. När vår intuition säger oss att den här personen borde säga att ljuspulsen rör sig bort med C genom 2. Då adderar vi... Då använder vi oss att vi kan addera hastigheter och subtrahera hastigheter, eller hur? För vi kom fram till det resultatet, intuitiva resultatet, genom att säga jo, farten är C minus C genom 2, alltså C genom 2. Så vad Einsteins postulat säger är att man kan inte addera och subtrahera hastigheter på det där sättet. Det är något konstigt med det, påstår Einstein i det andra postulatet. Låt oss fundera lite över varför vi tror att man kan addera och subtrahera hastigheter. För det är uppenbarligen där intuitionen fallerar på något sätt. Låt oss fundera över från varför tror vi detta? Varifrån kommer den uppfattningen? Och nu tänker jag byta till de här två talen. Faktum är att vi kan subtrahera och addera hastigheter kommer sig av Galilei-transformationen. Som vi redan har stött på. Låt oss påminna oss om det. Galilei-transformationen var en koordinattransformation mellan två inertialsystem. Det vill säga, vi tänkte oss att vi hade ett inertialsystem här. Vänta nu. Jag lägger x-axeln där. X, y, z. Det här är ett inertialsystem. Och så tänker vi oss att vi har ett till inertialsystem. Och låt mig rita det andra inertialsystemet så att x-axlarna liksom sammanfaller men är försvunna i förhållande till varandra. Och y-axlarna och z-axlarna är parallella med varandra. Där har vi y-prim, där har vi z-prim, där har vi x-prim. Och så säger vi att det här gula inertialsystemet, båda är inertialsystem, det gula inertialsystemet rör sig åt höger förhållande till det vita. Med farten v. Med hastigheten v. Det vill säga farten v gånger i-hatt. Eller x-hatt. Ja, jag skriver i-hatt eftersom vi brukar använda i-hatt som enhetsvektor för x-axeln.
Galileitransformationen ger koordinattransformationen mellan de primmade koordinaterna och de oprimmade koordinaterna. Och låt oss påminna oss om hur vi fick fram denna transformation. Det var väldigt lätt faktiskt. Vi betraktar en punkt i rummet, den punkten till exempel, och noterar att i det vita inertialsystemet så har den punkten en ortsvektor r. I det gula inertialsystemet så har den punkten en ortsvektor r'. Och sen så har vi också en relativ ortsvektor som mellan de två systemen som pekar från det vita origo till det gula origo som vi kallar för stora r. Och då kan vi relatera r och r'. Vi kan relatera de primmade koordinaterna med de oprimmade koordinaterna. Eller hur? För att vi ser att r är lika med stora r plus r'. R är lika med r plus r'. Eller jag kan också skriva det som att r' är lika med r minus stora r. Och stora r beror ju på den här hastigheten. Stora r är ju helt enkelt bara hastigheten gånger tiden. För hastighet gånger tid är liksom det här avståndet. Och om vi antar att origorna sammanfaller vid t lika med 0, så är stora r bara lika med v gånger t. Eller om origorna sammanfaller vid t lika med 0, så är stora r bara lika med hastigheten gånger tiden som har gått. Så då får vi att r' är lika med r minus v gånger t. Och det här talar om om vi vet partikelns läge i det vita systemet, så talar det här om vad partikelns läge är i det primmade systemet. Det här är Galileitransformationen. Låt oss skriva ut den i komponenter. Så vi tar x-komponenten, y-komponenten och z-komponenten. Och x-komponenten av den här ekvationen säger ju att att x-prim är lika med x minus v gånger t. För att vektorn v har vi antagit är helt i x-led. I hatt är enhetsvektorn i x-led. Så att x-prim är lika med x minus vt. Y-prim är lika med y bara. För att hastigheten har ingen y-komponent. Och z-prim är lika med z för att hastigheten har ingen z-komponent. Så det här... Om vi vet partikels rörelse i det oprimmade systemet, så kan vi få reda på rörelsen i det primmade systemet via den här transformationen. Och låt oss också lägga till tiden här som en ytterligare variabel. Vi säger att tiden i det primmade systemet är lika med tiden i det oprimmade systemet. Det här var något som alla antog var korrekt, att tiden är universell, så tiden är samma i alla inertialsystem. Allt det här tillsammans kallas för Galileitransformationen. Och med hjälp av den här Galileitransformationen så kan vi härleda att resultatet är att man kan addera och subtrahera hastigheter på ett intuitivt sätt. Nämligen, låt oss göra det innan vi tar paus. Det är rätt lätt. Säg att vi har en partikel här. En kula eller en partikel. Som i det vita systemet har en hastighetsvektor. Nu måste jag tänka. I det vita systemet har den en hastighetsvektor som jag kallar för u. Och i det gula systemet så har den en hastighetsvektor som jag kallar för u'. Vad är definitionen av u och u'? Jo, u är ju helt enkelt lika med dr dt.
per definition. Och U-prim, hastigheten i det primmade systemet, är på samma sätt per definition det R-prim, det T-prim. Alltså hur ortsvektorn förändrar sig i det primmade systemet. Nu undrar vi, hur kan vi relatera U-prim till U? Jo, det kan vi göra om vi använder Galilei-transformationen, som tar de primmade koordinaterna till de oprimmade koordinaterna. Det är väldigt lätt. Först noterar vi att eftersom t' är lika med t, tiden är samma i de båda systemen, så kan vi byta ut det t' mot det t. Sen noterar vi att r' är lika med r minus vt. Så därför kan jag skriva det här som tidsderivatan av, och istället för att skriva r' här så skriver jag det där. Alltså r minus vt. Okej, vi tidsderivarar första termen, då blir det bara dr dt. Så tidsderiverar vi den andra termen. Det gula systemet är ju ett inertialsystem, så V är en konstant, ändras inte i tiden. Så att derivatan av det här blir bara minus V. Och det är dt var ju bara definitionen av U. Så att vad den här lilla räkningen visar är att U', den hastighet man ser i det gula systemet, är lika med U minus V, där U är den hastighet man ser i det vita systemet. Det vill säga den här vektorn här är ju vektorn minus V, eller hur? Där är vektorn V, och där är vektorn minus V, och U' är U minus V. Så slutsatsen är att, okej, det här är väldigt intuitivt. Man kan addera hastigheter på det här viset. Och man måste göra det när man går från ett inertialsystem till ett annat. Men vad vi just har sett är att Einsteins andra postulat strider mot den här intuitionen att vi kan addera hastigheter. Därför så strider det också mot det antagande som leder till att vi kan addera hastighet, nämligen Galilei-transformationen. Om Einsteins andra postulat är korrekt, så är Galilei-transformationen fel. Och det är ju konstigt, för att den här Galilei-transformationen, det låter verkligen som att vi har antagit något speciellt när vi har härligt Galilei-transformationen. Den verkade ju följa och bara lite vektorpilar här. Så vad kan vara fel i Galilei-transformationen? Ja, vad Einstein insåg var att det har faktiskt smugits in en del implicita antaganden här. Och ja, ett viktigt sånt antagande är just det här, att tiden man mäter i olika inertialsystem är samma. Om man ruckar på det så följer inte den här additionslagen av hastigheten. Något annat man har antagit, det är helt enkelt att man har samma längdmått i de två inertialsystemen. Vi kommer se att det har man inte heller. Faktiskt, vilket är förvånande. Vad vi ska göra efter pausen, det är att vi ska ta fram en ny transformation mellan inertialsystemen. En transformation som kallas för Lorentz-transformationen. Och den transformationen, den ska vi ta fram genom att helt enkelt anta att de här två postulaten gäller. Och det kommer då bli en transformation som är en annan transformation än den här. För små hastigheter, alltså när hastigheten mellan systemen är liten, när v är liten,
så kommer vi se att den nya transformationen, Lorentz-transformationen, liksom går över i Galilei-transformationen. Vilket förklarar varför vår intuition stämmer med det här. För vi rör oss bara med, vi har bara med låga hastigheter att göra. Låga hastigheter i förhållande till ljusets. Men det visar sig att den allmänna transformationen är inte så här. Utan den allmänna transformationen är på ett sätt som är i enlighet med de här två postulaterna. Men den transformationen ska vi ta fram efter paus. Är det några frågor först innan vi tar paus? Nej, då tar vi paus.